Quantum Dot ska vara det nya heta även på gamingmarknaden. Det hävdar i alla fall Samsung som nu lanserar världens mest välvda skärm riktad mot gamers. Nordic Hardware och prisjaktsbevakning av IFA 2016 presenteras i samarbete med Toshiba och LG. Samsung har pushat Quantum Dot-tekniken på tv-marknaden under en ganska lång tid och nu är det dags för skärmmarknaden och gaming. Man presenterar här deras första Quantum Dot-skärmar och riktar dem direkt mot gamers. Här har vi toppmodellen. Den heter Samsung CF791 och är en 34-tumsskärm VA-panel med en upplösning på 3440x1440 pixlar. Som vi ser här så är den också rejält välvd och det här är faktiskt den mest välvda, böjda, vad du nu vill kalla det, skärmen på marknaden. Den har ett curvature-värde på 1500R och det betyder att skulle du sluta de här skärmarna i en cirkel så skulle radien ligga på 1,5 meter. Så att desto lägre R-värde, desto större böjning på skärmen. Och det är ju samtidigt då, ju större skärm du har, ju mer vällning vill du ha så att den omsluter huvudet på ett bra sätt. Om vi tittar på de övriga specifikationerna så är panelen på 4 millisekunder responstid. Du har upp till 100 Hz uppdateringsfrekvens och skärmen stödjer även AMD FreeSync. Tyvärr inte då G-Sync som ju många som kör Nvidia-kort där ute, men med AMD Radeon-kort så bör det bli bra flyt i spel. Tittar vi på designen så är den stilren, väldigt stilren för att vara en gaming-skärm faktiskt. Och foten har kablarna in i sig och vi kan vrida och vända lite på skärmen. Och här bakom en lucka så sitter då flera bildskärmsanslutningar och USB-portar bak till. Samsung presenterar samtidigt även en mindre modell, en 27-tums modell med VA-panel även där. Fast något mindre böjning och 1080p-upplösning vid 144 Hz. Så det är mer fokus på en snabb skärm även där då med Quantum Dot. Vad ska då Quantum Dot göra på en gamingskärm? Samsung pushar de vanliga fördelarna. Bättre kontrast, bättre färger och mer ljusstyrka. Och det är någonting som givetvis en gamer också kan ha nytta av. De här skärmarna kommer att dyka upp på marknaden inom kort. Den mindre 27-tummaren landar på runt 5 500 kronor. Just toppmodellen har vi ingen prislapp på ännu, men 10 000 kronor plus skulle vi i alla fall tippa på för den här modellen. Så att nu kommer alltså Quantum Dot även till bildskärmsmarknaden och det gör det i en supervälvd gamingskärm. Tack för att ni tittade! Vill ni se mer av mig, Joel och massa hemelektronik ska ni givetvis prenumerera på vår kanal och det kan ni göra någonstans här uppe eller här nere. Och alltid här nere så kan du alltid gilla och kommentera gärna. En bratwurst eller?